شده. När du är lat, kunnet goshade. När du fryser, kunnet jachsade. När du retar någon, kunnet michare. Fast den här man talar nästan talar med kunnet michare här var kunnet rösta kinne michare. Kan عجیبه. الان میرم خونه مامانم میگه آبروی منو بردی جلوی همه ایرانی‌ها. با این حرفات. منم میگم چاره‌ای ندارم تو ذهن منه خونم میخوره det här kan ge praktisk tillämpning av nyförvärvade kunskaper. Okej, vi går vidare. När du har en väldigt skarp syn, kunnet han cheshmdare. Det kan man få varje dåligt cheshmdare. När du har fått storhetsvansinne, är kunnet fel ofta. När du är väldigt glad, du kunnet arvsige. Det enda som kan bli lite problematiskt är när man använder det i de få sammanhang det inte fungerar. Till exempel, går på kunnet beramman, kan man inte säga. Jag märkte att jag gjorde lite så här med händerna. Det är så här, iranska män gör alltid så här. Det är så här, resultatet av 30 års förtryck. Man säger, men jag måste ändå säga att jag har fått den bästa av två världar. Jag pratar perfekt på svenska och äter perfekt på persiska. Jag är en kompromisslös persisk matnjutare. Vill ni veta varför? Jo, för att jag äter cash. Men det är ändå lite konstigt. Man borde tänka sig att vår 3000-åriga högintellektuella kultur borde ha lite mer avancerade maträtter. Att de heter någonting med jalebi bonbon. Men vi bara cash. Det är något mer som ett tillstånd, inte en maträtt. Man bara, men så mycket kaffekärring, bara cashkärrar. Alltså jag äter så mycket persisk mat så när jag dansar barndans så behöver jag bara göra så här. Ju fetare kroppen blir, desto mer börjar den röra på sig och darra av sig själv. Då rör man på sig så automatiskt, man behöver inte göra någonting samtidigt. Jag har fått en gratis och effektiv barndanskurs, varsågoda. Come on,